Hejsan allihopa! Ja, idag är det en speciell dag. Idag är det internationella funktionshinderdagen. För att uppmärksamma alla typer av funktionshinder. Det jag tycker är toppen att det finns en speciell dag för alla typer av funktionshinder. Det behöver jag faktiskt belysa, speciellt i dessa tider. Där vi med funktionshinder inte blir speciellt bra bemötta av vården, försäkringskassan eller kommunerna. Så är det extra viktigt att belysa denna dag. För frågan vi måste ställa oss, det är vilket samhälle vill vi ha? Vill vi ha ett samhälle där alla är inkluderade, där det inte spelar någon roll vilken hudfärg eller vilken etnicitet eller funktionshinder och så vidare? För mig är svaret jävligt självklart, och det är att det spelar överhuvudtaget ingen roll. Inget av det spelar roll. Och därför är sådana här dagar extra viktiga. Och det är därför som jag också manifesterar för LSS. Så folk ska få den hjälp de har rätt till. För så här ska det inte vara i ett välfärdssamhälle, som jag har sagt så många gånger i live och i videos. Så vilket välfärdssamhälle vill du ha? Att vill du ha ett välfärdssamhälle där föräldrar går in i väggen, blir utbrända, knappt orkar ta hand om sitt funktionshindrade barn för att de inte får hjälp av kommunen eller försäkringskassan? Vill vi ha ett sånt samhälle? Nej, är svar på den frågan. Och då kommer jag säkert fråga sig, men varför kan jag bry mig för det som, det berör inte mig. Men tro mig, det berör dig. Eftersom att hela välfärden kommer gå under. Det är så, att folk inte fattar det, det är för mig en gåta. En stor jäkla gåta. Och jag vill bara ha ett samhälle där det inte spelar någon roll vilken hudfärg, etnicitet eller funktionshinder man har. Alla är lika mycket värda. Och som det är nu så är det inte så. Vi måste ta tillbaka och få tillbaka omtanke till varandra. Och sluta vara så jävla själviska. För det här är inte ett Sverige jag vill leva i, där människor är känslokalla och egoistiska och bara bryr sig om sig själv. Ett sådant samhälle vill jag inte ha. Jag vill ha ett samhälle där man bryr sig om varandra. Där man liksom ställer upp för varandra i vått och torrt. Och den här dagen plus autismdagen, det är de två viktigaste dagarna för mig på hela året. Då borträknar jag julafton, nyår och min egen födelsedag. För att de här dagarna betyder så jäkla mycket mer än vad ni kan förstå. Det som, och ni undrar varför jag ser inte rädd ut, så är det för att jag nyss var ute och skottat. Så tur var bara putersnö, så det var enkelt. Tänkte jag. Återgå till ämnet. Tänk dig själv. Föreställ dig själv i en situation där
Du ansöker om hjälp till ditt funktionshindrade barn. Men du får avslag på avslag på avslag hela jäkla tiden. Och sen måste du vänta på förvaltningsrätten och se vad de säger. Den 39% får avslag även där, och då är du kört. För då är det fortsätt att få din hjälp. Föreställ dig den situationen. Att vara förälder. Så då liksom inte få hjälp, känns helt maktlös, känns bara så skräp, känns som att det var, är inte mitt barn värt mer? Föreställ dig den känslan. Alltså för mig, då jag läser om såna historier, inte historieberättelser, vad man nu kan kalla det, så det går till mig rätt i hjärtat och jag blir så jäkla illa berörd och förbannad och alla känner på samma gång att jag bara vill skrika ut min frustration. Det är så. Nej, alltså, jag har turligt nog, som sagt var, fått all hjälp jag har ansökt om. Det har aldrig varit några problem. Och så skulle det vara. Det kan inte vara några problem, svårigheter, whatever, utan det ska vara så. Och snälla, alltså, det är så, det är att tycka att jag är fjantig, att jag är jobbig, att jag är irriterande, whatever, men föreställ dig själv att vara beroende av en lag, en rättighetslag för tusan, som inte följs överhuvudtaget, utan kommunerna gör som de vill och behandlar de allra svagaste. Ja, ungefär så. Jag som har sagt skräp. Eller så. Då så bara, ja, men det här kan man göra hur som helst med. Utan det, de bryr sig inte. Ungefär, de har inte känsla. De är bara, ja, whatever. Föreställ dig det. Att vara så beroende av en lag som styr ditt liv. Vad så är det? Skulle inte jag vara inskriven i LSS så skulle jag inte leva det liv jag lever idag. Och ha det skyddsstödet som jag har. För LSS är så mycket mer än bara beslut och papper och sånt. Det är frihet. Det är att få känna sig delaktig i samhället. Få någorlunda lika villkor som alla andra. Eller alla normalstörda eller icke funktionshindrade personer. Att känna sig delaktig, att känna sig, jag vill att få tillhör någonting. Och det är nog folk som inte är inne i det här bort. Att LSS är så mycket mer. Det är, för mig är LSS allt. Utan LSS skulle jag bo på gatan. Det är inget snack om saken. Jag skulle bo på gatan. Alltså, och så är det. Så kommer det bli för fler och fler, att de blir tvungna att bo på gatan eller blir tvungna att bo hos sina föräldrar hela livet för att de inte kan flytta till en gruppbostad eller liknande. För att de inte har någon annanstans att ta vägen. Det är så makabert hur det har blivit.
hela det här känslokalla Sverige. Där man bara tänkt på sig själv. Vad hände med att bry sig om varandra? Att tänka på de som har det sämre ställt. De som inte har samma möjlighet till att till exempel jobba på ett vanligt jobb, som jag kallar det. Eller de som inte har möjlighet att flytta hemifrån eller whatever. Alltså vad händer med den omtanken och den... Ja, det är som att allt är förlorat. Och så har det inte varit välfört heller. Jag vet att Sverige kan bättre. Sverige har fått så mycket kritik av FN för hur vi som land behandlar funktionshindrade. Om inte det säger någonting så vet inte jag. Alltså, det är som att det måste bli en bättring. Så, alltså, förhoppningsvis så kommer det bli en bättring. Men jag är väldigt, väldigt tveksam till det. Och att jag gör min manifestation, det gör jag för att jag brinner för det. För att jag vill att folk får upp ögonen för hur illa kommunerna och försäkringskassan behandlar de allra svagaste. Och de som inte kan säga emot, de som inte kan göra motstånd, de som inte kan göra sin röst hörd. Då kommer jag in och gör deras röst hörd åt dem. För det är så mindblowing hur det är. Alltså om man är funktionshindrad i Sverige då, inte säkert man klarar att gå i skolan, inte säkert man får rätt stöd, inte, alltså allt är osäkert om man är funktionshindrad i Sverige. Allt. Jag hade turen och envisheten framförallt att klara av skolan. För att jag hade rätt stöd så klarade jag av skolan. Även om det var jävligt, jävligt kämpigt så klarade jag av det. Och kommunerna måste tillsätta mer resurser till funktionshindrade personer så att de klarar av att gå i skolan. Så att de får rätt stöd i skolan. Och senare när de går ut skolan med studenten så ska de få hjälp av att klara av att få en gruppbostad eller en egen lägenhet och hitta någon daglig verksamhet eller liknande om de behöver det eller om de klarar av ett jobb. Det ska kommunerna hjälpa till med försäkringskassans stöd. Alltså, det är no brainer för mig som inte ens är politiker, som inte ens är ett dugg insatt, så är det för mig no brainer att fick de rätt stöd så skulle fler folk må bra och inte må dåligt över sitt funktionshinder. Det är ni som gör folk ogilla sitt funktionshinder. Ni politiker, ni beslut, ni på kommunen, ni på, ja, alla högst uppsatta. Det är ni som får folk att verkligen avsky sitt funktionshinder. Tänk på det när ni säger ett avslag. Och tänk på att ni, det är ni som förstör en familj. Som en familj som går i splittror. En familj som försöker hålla huvudet uppe. Eller
en person som inte har rätt stöd av familj eller nära och kära. Det är ni som får personer att gå över gränsen till att göra något mindre bra. Alltså, tänk på det när ni gör ett avslag. Hur fasen kan ni se familjen i ögonen? Eller personen i ögonen när ni ger ett avslag? Hur fasen, det är för mig också en gåta. Hur fasen kan ni göra det? Nej, jag vet, jag brukar prata längre om de här videorna. Det vet jag. Men det är för att det är ett så viktigt ämne för mig och jag vill få ut så mycket som möjligt ur de här videorna. Det var det. Så belys den här dagen så mycket som möjligt till allihopa. Och den här dagen betyder allt för oss med funktionshinder. Det är så jäkla mycket mer än vad ni någonsin kan förstå. Och så är det svårt för nästa gång. Jag ska göra.